Hej och välkomna till Hotspelsprat. Vänta. Det där stod inte i manuset. Hej och välkomna till UF-pratet. Så var det. Jag heter Mr. Röv. Idag ska vi prata om UF-mässan. Det är den största eventen under året och det händer imorgon. Jag ska prata med om schemat och vad vi ska göra där. Jo, klockan 8.30 har vi samling i klassrummet. Då är det klockan 8.30 på morgonen. Eller på kvällen kanske. Och innan vi åker iväg och sånt här så ska vi byta om till For Future-töjer. Vänta, va? Där har du vänt på skylten! Men du, kolla. Jag tror den är gått. Vad fan? Jag måste fixa till det där nu. Fan. Såja, nu fick jag det rätt till slut. Personalen i For Future ska fixa två minibussar som kör fort som tutut. Och sen när vi åkte iväg så kör vi mot Elmia Jönköping. Det ligger någonstans, man ser på bild i, vet inte jag. Och här har vi monterkartan. Kan se våra. Klockan 11 öppnar mässan för alla och då kommer vi se mycket folk som går runt. Sen kommer vi få lite UF-uppgifter, vi kommer gå runt i mässan, svara på frågor och det. Och sen går vi till VIP-rummet som ni ser här. Klockan 12 är det lugnt. Jo, vi samlas utanför restaurangen och då kommer vi få lite lugnkonger. Klockan 13 är det föreläsning av Trooper AB. Sen har vi UF-uppgifter igen, sen till VIP-rummet. Rummet, så vi får vila på det. Jag packar 14.30 har vi fikarast och då får vi lite fikarkonger då. Då tror jag vi kommer att sätta oss vid restaurangen igen. Ja, för en tredje gången så får vi flera uppgifter och sen går vi till VIP-rummet när vi gjort färdigt dem. Det är mycket mer än de här tiderna. Och här kommer det spännande här. Klockan 16.15 är det dags för prisutdelning. Ja, som ni kan se här, det är väldigt spännande. Det ser väldigt spännande ut när det är prisutdelning. Vilka som vinner och det. Och så efter det så delar vi ner monten. Och va? Eller kanske spränger vi den så jag vill göra. Vad fan? När skrev du det där Ralf? Vad fan? Okej, nu hoppas att vi har fått nog med Ralf nu. Och cirka 18.15 åker vi tillbaka till Vetlanda. Då får vi en matsäck så vi kan äta. Och nästa dag får vi alla vila, mätta och då tar vi det lugnt på fredag möte. Då blir det, och det är den dagen så att vi börjar redigeringsdagen där. Och då har vi säkert fått mycket material. Jag tackar det här Jag tackar den här UF-pratet och ha det bra!